Det vi vill göra är att införa ett krav på identifiering när man skapar konton på de stora sociala medierna. Yttrandefriheten i Sverige är under attack. Och detta under förevändningen att bekämpa hat och desinformation. För att vilseleda och sprida hat. Vem ligger egentligen bakom angreppen på den svenska yttrandefriheten? Vem finansierar honom? Kan vi verkligen lita på att politiker kan avgöra vad som är sant och falskt? Och vad händer med ett samhälle där medborgarna inte längre tillåts vara anonyma på internet? Dessa frågor tar jag upp i veckans video om åsiktskontroll. Jag låter mig inte tystas och min videoproduktion är därför helt beroende av ert frivilliga stöd via något av betalningsalternativen här nedanför. Jag vill därför rikta ett stort tack till alla de av er som bidrar så att vi tillsammans kan fortsätta att påverka den svenska samhällsdebatten. Idag talar jag om demokrati, demagogi och desinformation. Häng med! Aldous Huxleys bok Du sköna nya värld skildrar en bedräglig utopi där all individuell integritet har offrats för att staten ska kunna upprätthålla stabilitet och ett glättigt välfärdssamhälle. Helt utan verklig frihet. Denna dystopiska berättelse har faktiskt oroväckande många paralleller med den moderna socialdemokratins syn på medborgarnas rätt att yttra sig fritt på internet. I samband med att partiledaren Magdalena Andersson tidigare i år på högst oklar grund ifrågasatte min egen opinionsbildning öppnade partisekreterare Tobias Baudin omedelbart för lagändringar rörande rätten att producera opinionsmaterial. På samma linje gick partiet nyligen ut med ID-krav på sociala medier och vill nu att alla medborgare ska tvingas verifiera sin identitet med legitimation innan man får skriva någonting på till exempel Facebook. Det vi vill göra är att införa ett krav på identifiering när man skapar konton på de stora sociala medierna i EU. Så att alla konton går att koppla till en riktig person. Förslaget om ID-krav framlades som en reaktion på Kalla faktas antiklimaktiska granskning av Sverigedemokraternas så kallade trollfabriker och motiveras med behovet av att förhindra desinformation och hat. Och där skulle ju stoppa möjligheten att enskilda personer kan sitta med en stor mängd fejkade eller anonyma konton för att vilseleda och sprida hat. Ytterst handlar dock både ambitionen att reglera opinionsbildning och åsiktsregistreringen av svenska medborgare om någonting helt annat än att skydda samhället från desinformation och hat. Nämligen om att Socialdemokraterna gärna vill ta makten över den digitala offentlighetens yttrandefrihet. Yttrandefriheten är extremt viktig, vilket i stort sett alla håller med om. I teorin. I praktiken anser dock en oroväckande stor andel människor att yttrandefriheten endast bör gälla dem som uttrycker rätt åsikter. Faktum är att en opinionsundersökning från 2022 visar att var femte svensk vill dra in yttrandefriheten för grupper som de själva inte håller med. Till exempel Sverigedemokrater, abortmotståndare och vaccinmotståndare. Men yttrandefrihet som inte omfattar alla, oberoende av vad du själv tycker är rätt eller fel, är inte yttrandefrihet. För en sådan ordning innebär bara att medborgarna endast ges rätten att säga just de saker som överheten för tillfället anser vara passande. And free speech only matters, it's only relevant when it's someone you don't like saying something you don't like, because
obviously speech that you like is, Yes. that's easy. The thing about censorship is that, sure, for those who would advocate it, just remember, at some point, that will be turned on you. Att superentreprenören Elon Musk har vägrat att villkora yttrandefriheten på nätplattformen X har försvårat möjligheten att styra hur verkligheten beskrivs, vilket har gjort honom djupt impopulär bland både vänsterpolitiker och aktivistiska journalister. There's not enough people to police this stuff, particularly around hate speech in the company. What hate speech are you talking about? Content that will solicit a reaction, something that may include something that is slightly racist or slightly sexist, those kinds of things. So you think if something is slightly sexist, it should be banned? No. Is that what you're saying? I'm not saying anything. That's why I'm asking for examples. Can you name one example? I honestly don't need. Honestly, I you don't. can't name a single example. Right. You can't give a single one. And I'm saying. I say so that you don't know what you're talking about. Cirkus Musk har bjudit på många tvära kast den senaste tiden. Ett impulsköp som då inte hade någon ångerrätt heller, så det kanske inte var så lyckat. Vad är det Elon Musk håller på med? Och det är nog bra för bolaget Twitter om han faktiskt inte är kvar. Och en majoritet vill att han ska bort. Ändå är det just detta villkorade tillstånd som yttrandefriheten har reducerats till genom målmedvetet och långsiktigt politiskt arbete. Ett konkret exempel på detta är hur EU år 2008 antog ett ramverk för att bekämpa rasism och främlingsfientlighet. Detta ramverk tvingade alla Europas medlemsstater att kriminalisera det elastiska begreppet hatretorik, vilket även inkluderar alla offentliga uppmaningar till hat mot etniska, religiösa eller nationella grupper. Tidigare i år uppmanade EU-parlamentet även ministerrådet att gå ändå längre och göra hatretorik till ett federalt brott, vilket i praktiken innebär att EU alltså inte bara ska bestämma vad som får lov att sägas, utan även vilka straff som ska delas ut för den som bryter mot reglerna. Parallellt med detta arbetar nu bland annat Miljöpartiets Alice Bah Kuhnke för att hatbrottsdefinitionen ska utvidgas till att även omfatta könsidentitet, sexuell läggning, ålder och funktionsnedsättning. Yttrandefriheten i Sverige och Europa står således inför ett dubbelt hot. Makthavare som ger sig själva allt större juridisk och politisk makt över det offentliga samtalet, samtidigt som den tekniska utvecklingen ger dem allt större kontroll. Redan år 2003, långt innan sociala medier hade uppfunnits, insåg europeiska makthavare att internet skulle komma att revolutionera sättet som människor utbyter information med varandra på, vilket i sin tur skulle göra de traditionella mediernas grindvakter irrelevanta. I ett tilläggsprotokoll till konventionen om cyberbrottslighet från 2001 konstaterade Europarådet därför att kommunikationsnätverk på internet riskerade att bli kraftfulla verktyg för att sprida rasism och främlingsfientlighet. Fria kommunikationsnätverk är naturligtvis i lika stor grad kraftfulla verktyg för att bekämpa rasism och främlingsfientlighet, men detta valde Europarådet att bortse från i sin kritik. Denna negativa syn på digital yttrandefrihet förstärktes ytterligare under år 2016, då Donald Trump vann det amerikanska presidentvalet och Storbritannien valde att lämna EU, trots att de etablerade medierna under flera år hade kampanjat för motsatsen. You could put half of Trump's supporters into what I call the basket of deplorables. Racist, sexist, homophobic, xenophobic, Islamophobic, you name it. Meddling campaign carried out by the Russians, authorized at the highest levels. För att återta sitt inflytande över väljarnas verklighetsuppfattning lanserade därför EU samma år en uppförandekod för att bemöta vad man kallade illegalt hat på nätet.
Denna uppförandekod innebar i korthet att nätbolagen hädanefter självmant skulle rensa bort allt som EU-lagstiftningen definierade som hat, om bolagen ville undvika att regleras politiskt. I den senaste utvärderingen av uppförandekoden konstaterade EU-kommissionen belåtet att mycket material nu raderas, inte bara när det gäller uppmaningar till våld utan också kränkande ord och bilder. I och med denna löst definierade uppförandekod suddade EU ut gränsen mellan lagligt och olagligt, med konsekvensen att censur nu tillämpas enligt godtyckliga måttstockar som inte är fastställda i lag. Talk to me about this new online safety bill. If the content is illegal, it has to go. It means that if it's harmful but still legal, it has to go. På detta sätt urholkas nu den västerländska yttrandefriheten allt mer, utan vare sig demokratisk förankring eller rättssäkerhet. Istället fattas besluten om censur bakom låsta dörrar, där politiskt utsedda expertgrupper tillsammans med de stora techbolagen godtyckligen kommer överens om vad som för tillfället ska få sägas eller inte. Ett konkret exempel på detta är hur dåvarande justitieminister Morgan Johansson år 2018 kallade de stora nätplattformarna till ett slutet möte om vilket innehåll de egentligen borde ta bort, med hot om lagstiftning om de inte gjorde som de blev tillsagda. Vi kommer att bjuda in de här nätbolagen nu för en dialog för att se hur de kommer att, vilka åtgärder de kommer att ta för att åtgärda problemen. I nästa steg, om det här inte skulle fungera och när vi då ökar pressen på det här sättet och vi ser att det ändå inte fungerar, ja då kan man överväga olika former av lagstiftning, antingen på nationell nivå eller på EU-nivå. Många känner säkert igen sig i att de sociala medierna faktiskt har blivit allt sämre som kommunikationsplattformar sedan detta möte, vilket är ett konkret resultat av att den politiska makten sakta men obevekligt faktiskt försöker att strypa den verkliga yttrandefriheten. Först inför man förbud mot hat mot vissa specifika grupper. Sen breddar man definitionen av vad hat är så att allt fler uttryck betraktas som hat. Och slutligen suddar man helt ut gränsen mellan hat och helt vanlig kritik. Ja, eller Henrik Jönsson som får väldigt mycket uppmärksamhet och också uniform med SVT. För att sprida hatpropaganda mot oss och Magda. Enligt Svenska Akademins ordlista beskriver ordet hat en känsla av stark motvilja eller avsky mot någon eller något. Eftersom det är mycket svårt att avgöra i vilken utsträckning som ett uttalande motiveras av denna känsla eller ej, tenderar politiker att låta hatbrotten definieras av den eller de som känner sig kränkta. Du tycker att det är helt rätt att klippa på det här sättet i barnfilmer och i barnböcker. Och när det gäller barn så ska barn inte känna sig kränkta när de ser på någonting underhållningssyfte. Överhuvudtaget ska man inte kränka barn. Problemet med detta är att det är väldigt få ställningstaganden som inte får en enda människa att känna sig kränkt. You can't say anything about anything important ever without offending probably the person you're talking to. Important speech about important issues, especially contentious issues, is instantly offensive. Uppsträckningsmötena som EU och Morgan Johansson haft med nätplattformarna resulterade år 2022 i lagen Digital Services Act, eller DSA. Denna lag innebär bland annat att man upprättat en så kallad transparensdatabas, som ironiskt nog inte är transparent med vilket material man censurerar, men som däremot skryter om att över 12 miljarder inlägg har raderats bara det senaste halvåret, och att den näst vanligaste anledningen är förbjudna eller skadliga uttalanden. Vilket alltså betyder i stort sett vad som helst. Så sent som i förra veckan avslöjade Elon Musk att Europakommissionen i hemlighet hade hotat att stämma hans sociala medieplattform X
om de inte i tysthet började censurera oönskade budskap, vilket de andra nätbolagen sägs ha accepterat. Till exempel censurerar Facebook och Instagram nu upplevda kränkningar baserat på bland annat etnisk grupp, nationell bakgrund, funktionsnedsättning, religiös åskådning, kast, sexuell läggning, kön, könsidentitet, allvarlig sjukdom, avhumaniserande uttalanden, skadliga stereotyper, uttalanden om underlägsenhet, uttryck för motvilja, avsky eller avfärdande, svordomar, skadliga stereotyper, ålder, flyktingar, migranter, immigranter, asylsökande och uppmaningar till utestängning och segregation. Denna ständigt växande lista på olämpliga yttranden är alltså helt godtycklig och kan, enligt nätplattformen Metas kriterier, censurera helt basala konstateranden som att “det finns 2 biologiska kön” eller “kvinnor är bättre än män på att föda barn”. På detta sätt villkoras nu yttrandefriheten genom att även självklarheter beskrivs som kränkande hat och därför raderas från det offentliga samtalet. Precis som den allt godtyckligare hatdefinitionen används nu även en godtycklig definition av desinformation för att motivera inskränkningar av yttrandefriheten. Uncheck, malicious contents spreads like a cancer and puts the health of a democracy at risk. Denna argumentation gör gällande att illvilliga lögner hotar demokratin och därför måste elimineras, samtidigt som definitionen av vad som är desinformation varierar beroende på vad som för ögonblicket är politiskt opportunt. Till exempel beskrevs länge hederskultur som en rasistisk myt, tills politiker plötsligt bytte åsikt och började ställa krav på integration. Ett annat exempel är hur Sveriges skenande gängbrottslighet under flera decennier påstås vara en alarmistisk vanföreställning, tills den politiska klassen började betrakta våldsbrottsligheten som systemhotande. Ett tredje exempel är hur politiker och akademiker länge ansåg det vara en främlingsfientlig konspirationsteori att coronaviruset skulle kunna ha spridits från coronaviruslaboratoriet i Kina, tills USAs president beställde en utredning och alla i tysthet ändrade åsikt. Precis som den växande hatdefinitionen har denna typ av desinformationsanklagelser blivit ett verktyg för att begränsa yttrandefriheten. För bannlysning av åsikter handlar inte om att skydda demokratin, utan om att vinna kampen om hur verkligheten beskrivs. So we are engaging in a battle of narrative and about political systems. We are going to live in a battle of narrative, and this battle has to be won, and in order to be won it has to be fought. Att olika narrativ och sätt att tolka tillvaron förekommer i offentligheten är dock inte skäl att begränsa yttrandefriheten. För åsiktsmångfald är inte ett hot mot demokratin, utan dess garant. Mycket av den kunskap mänskligheten idag besitter betraktades inledningsvis som just samhällsfarlig desinformation. Galileo Galileis uppfattning att jorden kretsar kring solen och inte tvärtom beskrevs av kyrkan som både kätteri och galenskap. Uppgifter om amerikansk massövervakning avfärdades som paranoida konspirationsteorier tills Edward Snowden avslöjade dem, och det är i efterhand många journalister som erkänner att de medvetet försvårade en rationell debatt om Sveriges migrationspolitik. För att kunna söka efter sanning måste människan vara fri att pröva så många olika idéer som möjligt mot varandra och utsätta sina egna idéer för den skarpaste tänkbara kritiken så att de bästa resonemangen vinner. Detta är omöjligt om den politiska makten på förhand tillåts utesluta åsikter och argument som de inte uppskattar.
Den som stoppar det fria utbytet av tankar och idéer saboterar inte bara demokratins själva fundament, det förstör även möjligheten att bemöta verkligt hat och verklig desinformation med kunskap och argument. The best response to speech that is wrong or dangerous or racist or horrible is always more speech, never censorship, never laws, never putting someone in prison. Ett samhällsklimat där den som uttrycker sina åsikter riskerar att utsättas för drev, utfrysningskampanjer och förlorade försörjningsmöjligheter driver fram en självcensur. Och enligt statsvetenskapsprofessor Sten Widmalms forskning känner hälften av svenskarna just nu rädsla för att öppet uttrycka sina åsikter. Denna självcensur gäller inte bara individer som vill sprida hat och desinformation, utan helt vanliga personer som inte längre vågar uttrycka sina åsikter av rädsla för att deras arbetsgivare, bekanta eller eventuellt Magdalena Andersson ska ogilla vad de säger och anklaga dem för att sprida hat. För att sprida hatpropaganda mot oss. Vilket gör att jag nu vill bemöta Socialdemokraternas urusla förslag om ID-kontroller på sociala medier. När det digitala kommunikationssamhället ger auktoritära krafter oöverträffade möjligheter att begränsa yttrandefriheten och övervaka medborgarna, då kan anonymitet betraktas som en form av demokratiskt självförsvar. Och att i trygghetens namn försöka beröva alla människor detta självförsvar är inte bara att slänga ut barnet med badvattnet. Det är att medvetet dränka barnet. För som den subversive vilden i Huxleys sköna nya värld uttrycker det: jag vill inte påtvingas er trygghet. Jag vill ha Gud. Jag vill ha poesi. Jag vill ha verklig fara. Jag vill ha frihet. Jag vill ha godhet. Jag vill ha synd. Och för att denna frihetliga mångfald ska vara möjlig, då måste människan få både tänka och tala helt fritt. Oavsett om detta inte alltid uppskattas av den politiska makten. Om du uppskattade innehållet i denna video så hjälper det mycket om du delar den med dina vänner och kanske till och med stöttar mitt arbete via något av betalningsalternativen här nedanför. Dela även gärna med dig av dina egna åsikter och erfarenheter i kommentarsfältet här nedanför, men jag ber dig att alltid vara artig. Jag accepterar inte aggression, personpåhopp eller rasism i mina idédrivna kommentarsfält. Tack för att du som kommenterar respekterar detta. Jag heter Henrik Jönsson och jag anser att de som vill begränsa yttrandefriheten är det verkliga hotet mot demokratin. Tack för mig och tack för att du har lyssnat.